Hej! Välkommen efter semestern. Vad kul att ni vill kolla på mig idag igen. Jag har ju ganska många följare nu. Jag har inte fått skryta, men typ 23. Ja, det är så roligt. Hur som helst. Detta avsnittet kommer handla om att jag ska göra en sån här snäckspegel. Då tänker ni, nej vad tråkigt, jag stänger av. Men då säger jag så här, nej, häng med, det blir säkert kul. Förhoppningsvis så blir det fint också. Jag såg nämligen en ascool sån på Husdrömmar Sicilien för något år sedan. Och det har liksom legat och grott där i min tanke en gång sedan dess. Och det var nu. Så då tänkte jag, det testar vi. Häng med, vi börjar med att plocka snäckor. Nu ska det tvättas, det luktade otroligt äckligt faktiskt. Underbara. Alltså detta luktar verkligen galet äckligt. Tror jag faktiskt att det ska få ligga här ett tag och gotta in sig. Bra att du hjälper mig. Här har vi spegeln. Vintage. 100 spänn. Oh, min mage. Nu börjar vi med sandpappra. Jag tänkte faktiskt att jag skulle måla den här lite innan. Så att bakgrunden blir mer som snäckorna. Och då är detta någon färg som vi hade hemma. Så. Jag får stå på en pall. För att nu står jag på våran blivande... Eller nu jobbar jag på våran blivande köksö. Som vi göt ihop, jag och David. Det är alltså betong. Och så den ligger så väldigt upphöjt. Så jag når inte om jag står som en vanlig kortis. Alltså vi kom ju fram till att det var en sån jättesmart idé att gjuta här inomhus på själva köksön. Som David då redan har byggt med mycket möda och stort besvär. Och när vi väl gjorde det då hade vi ju plastat in och sådär. Men när vi väl hällde över det, gjutet, betongen. Så bara det började rinna över, rinna ner på golvet. Och det var så stressigt. Och det var, skulle inte torka och det skulle inte hitan och ditan. Så det var ju ja, en pärs. Men nu tänker jag, nu är den färdig för att målas. Hurra! Jag ska också tillägga så att det här är undersidan av betongen. Så det är därför jag kan med och måla på den. Kommer ändå inte synas. Ni vet ju att man ska ha ett speciellt verktyg till det här. Jag tror vi har 3 stycken säkert. Men de är ju alltid borta när man ska ha dem. Så, nu. Färdig förberett. Kul! En gång när jag var liten så skulle jag måla om min cykel. Eller liten, det var jag ju såklart inte. Jag var ju ganska stor, tonåring eller något. Så skulle jag måla min cykel i limegrönt. Jag tyckte det skulle bli himla coolt då. Och så tänkte jag verkligen så här, åh nu ska jag inte förstöra pappas gräsmatta när jag målar den. Så jag ställde mig vid parkeringen istället för asfalten. Och målade hela den här cykeln och spillde ju jättemycket. Och tänkte ju att jag förstör i alla fall inte gräsmattan här. Vad bra. Tror ni pappa blev glad?
Det tog ju några år innan det försvann från asfalten. Alltså, ja, det är ju för roligt. Och egentligen, jag skulle nästan, jag tycker att jag blir påmind av detta. För nu när vi gjorde betongskivan här, så gjorde vi den ute på trädgården. Och sen så skyllde vi ju bort allt och gjorde rent den här trumlaren eller vad det nu är. Då såg jag att jag åkt ut på vägen, den allmänna vägen. Alltså bara tunt, men det syns ju ett spår ut från våra trädgård så här med ljus. Ljusbetong, en rand så som bara åker ner för backen och ner till brunnen. Och det var ju typ samma. Så det är ju, känns ju lite pinsamt för grannarna, men man kan ju inte direkt låsa som inget. Väldigt avslöjad. Ja, jag får hoppas verkligen att det försvinner snabbt. Det är ju inget att tänka sig. Man lär sig inget. Alltså, titta vad fin det blev! Åh, jag är så sjukt nöjd. Jag kunde aldrig tro att den skulle bli så bra. Okej, nu ska vi greja! Alltså, det var ju ett sånt jobb att göra rent de här. För det första, diska. Sen luktade de fortfarande. Diskade i diskmaskinen. Luktade fortfarande. Testade och kokade dem i klorin och vatten. Väldigt mycket vatten då. Nej, funkar inte heller. Det sista jag gjorde var att lägga dem i ett ättikabad. Fick de ligga en stund där. Och då försvann faktiskt den värsta lukten. Det verkar räcka i alla fall. Eller verkar. Har massa kvar. Så att nu ska jag bara fylla upp här och se om det kan bli snyggt. Så det blir knökat med snäckor skulle jag vilja. Tycker den börjar bli lite fin. Jag har också fått en från min dotter Florence. Som hon sa, den här ska du ha högst upp i mitten. Sen fick jag även av mitt syskonbarn Adel. Hon ville också. Och det är nog den här faktiskt. Den måste jag också sätta här någonstans. Där uppe får Florens näcka sitta. Oj, nu börjar limmet rinna. Det var länge sedan jag gjorde med limpistol. Börja med att kladda direkt. Men det är bra. Nu ska vi se hur jag ska göra här nu då. Det är ju inte liksom mitt framtida yrke direkt det här, kan jag säga. Jag trodde nog att det skulle vara lättare än vad det var. Det blir ju typ att man sitter och håller andan. Alltså jag är så spänd. Här kan man tro att det skulle vara så lugnt och fridfullt. Men ja. Ja, det känns inte lugnt och fridfullt. Men det blir säkert fint. Kanske, eventuellt. Nya tag. Igen! Au! Nej men, okej. Okay.
Lite ofokuserad kanske. Jag youtubade på några sådana här olika snäckespeglar och sånt där. Då tyckte jag att de såg så tråkiga ut, de flesta. Förutom den här Sicilien-grejen då, den var ju ascool såklart. Men ja, jag kan förstå nu. För det är helt svårt. Och jag undrar om den här ens kommer kunna bli fin liksom. Maffig, det är ju verkligen det jag vill. Jag tyckte ingen riktigt var det på nätet. Men som sagt, jag fattar varför nu. Jag ödmjukar mig. Ja, vi får se. Här har vi den finaste. Alltså, den är ju inte finast, det ser ju vem som helst. Men jag gillar ju den ändå. Okej, paus. Ja, intervju har vi här nu då. Är det roligt? Nej. Blir det fint? Nej. Okej, då fortsätter vi. Det roliga är David. Han är ju så noggrann. Mycket mer noggrann än jag är med vissa saker i alla fall. Och så han bara, innan jag skulle göra det här. Nu får du tänka på när du har din limpistol att du inte får utanför snäckan. För då syns det så här. Ja, jag kan visa er sen hur det blev. Det är sjukt mycket utanför. Jag vet inte ens hur jag skulle kunna göra det. Inte utanför. Ja. Ja, jag kära barn. Så! Lite roligare, för nu har jag gjort grunden liksom. Så nu är hela ramen täckt. Nu hoppas jag på att jag ska kunna lägga det lite snyggare på och fylla upp liksom. Så det blir det här maffia som jag pratade om tidigare. Det ska bli kul. Nu tror jag den är färdig. Ska jag bara ta bort lim här som har kommit utanför. Som ser så tråkigt ut. Hoppas att jag kan få det att se lite finare ut. So you live in the dream. Tänk, nu är den färdig. Och vad fin det blev till slut alltså. Ja, det var inte alltid roligt att göra den. Men nu är det kul, för nu är den färdig och den är fin. Och kommer vara med mig i flera år framöver. Tills jag tröttnar på att damma den, kanske. Ja, nu får vi se när vi ses nästa gång. Med tanke på att min mage bara växer och växer. Så blir det lite jobbigare faktiskt. Filma, men ni hittar ju mig annars på... Vänta. Oh, det är inte så smidigt att cykla, det är det ju inte. Dorotheas Jewelry hittar ni mig annars. Lite då, eller på Prånge. Ha det gött, kul att ni hängde med mig. Och Gud välsigne er. Här skedde olyckan. Bra att han inte gör utanför i alla fall.